Det här med knåda deg, det tycker jag är mysigt, för då tänker jag på... På vad då? När jag träffade Helene första gången. Ja, kanske det var andra gången. Helene? Din fru alltså? Ja, som knåda Helene. Jaha, och hur föredrar du bröden, stora eller små? Jag gillar goda bröd. Men det är rätt så mysigt när de är lite mindre faktiskt. Det är lättare att hålla dem i handen när man ska äta dem. Fast idag blir det två stora. Nu ska det jäsa till dubbel storlek. Det tar ungefär en halvtimme. Okej, och medan bröden jäser så dukar Eddie. Eddie, har du redan börjat äta? Jaha, du smakar bara. Är det pirrigt nu när gästerna är här? Faktiskt inte pirrigt alls. Jag har lärt känna dessa trevliga människor. Och de vet ju att vi är ju här för att ha trevligt i första hand. Mm-mm. Det är bättre att vi får lite dålig mat och har trevligt än att vi sitter och äter god mat och har tråkigt. Fast störst vinstchans har du om du blir trevligt och god mat. Upp med den där broccolisoppan som ni andra kan läsa om på recept.nu. Och lycka till! Tack, tack. Till förrätt serveras het höstsoppa på nyskördad broccoli. Serveras med full frullebulle.